Eriksson och prokurator. Ja, så alltså den stora dagen kommit då det är dags för 25 stycken utav Sveriges främsta reseförare och 27 stycken utav Nordens absolut främsta roadracingförare att samlas här på Mantorp Park under överinseende utav Hans Majestät Konungen. 300 funktionärer, 70 journalister, 6 domare, 5 radiostationer och 4 tv-bolag gör upp om de svenska mästerskapstitlarna. Välkomna hit till finalen på Mantorp Park i The Swedish Touring Car Championship och Synsam Trophy. Ja, vilka är då de 5 som kan bli svenska mästare i The Swedish Touring Car Championship i år? Jo, det är givetvis milanesaren, italienaren Roberto Colciago som leder mästerskapet på 154 poäng. På andra plats så har vi Jens Edman, Volvo, 141 poäng. På tredje plats Tommy Kristoffersson, 129 poäng. Och på fjärde plats, ja, den delas mellan Janne Fers, Nilsson, Volvo och Karl Rosenblad, Nissan, båda på 123 poäng. Do you think you can stop racing if you are fourth in the race and stop racing for winning this race? I don't think. Difficult. yeah, okay. Difficult to say. Good luck today. Thank you. Det blev lite svårt tror jag här, faktiskt. Vi fick Colciago lite långt bak. Han står på 10:e rutan då. Och vårt mål är att han ska försöka komma i mål som 4-5 i första då för att slippa Victor det till andra racet. 5 i mästerskapet kan fortfarande bli svensk mästare. Vad krävs för det? Jag måste vinna båda tävlingarna och det tror jag att jag gör. Sedan ska Colciago stanna där han är nu, runt 10:e plats. Edman ligger lite för långt fram, Poli är för bra. Men om han hamnar någonstans runt 5-6 så tror jag att jag kan klara det. Kalle som du har bredvid, han vann här sist. Hur är det att köra i första kurvan jämsides med honom? Kalle är rätt så snäll att åka med och det är rätt så schysst att åka tillsammans med honom så det är ingen större fara. Det gick ju bra här förra året för mig också, förra finalen i år, fjol då, så att jag hoppas på att göra en repris på det. Och ta en då vann du båda? Ja, tänkte göra en likadan i år här, ta en dubbelseger här, så vi kämpar på. Är inte det här ett drömläge inför det första racet nu med Jens längst fram och sen Rickard som har koll på Roberto där bak? Ja, det har du rätt i, det kan inte bli mycket bättre. Och båda bilarna på insidan också starten i toppen där, så det var väl kunnat hoppas på. Hur mycket kör du nu för att bli svensk mästare? Hur mycket kör du för att teamet ska bli svensk mästare? Nej, jag måste ju köra för att teamet ska bli svensk mästare. Och sen så om förutsättningarna ändrar sig under racet, och då måste ju nästa Jens bryta i så fall. Jens tror jag blir väldigt svårare att på. Vi har sett det varje pass jag har varit ute. Han har varit oerhört snabb. Jag tror att han kommer att rusa iväg och kanske vinner första loppet. Han får då de poängen som han vill ha, men han får också 40 kilo, vilket han inte vill ha. Det kan ju bli så raffinerat att han får möta då Roberto i sista loppet med viktlådan full och så Roberto utan vikt. Så i stort sett samma poäng. Alltså. Pole position har vi alltså Jens Edman med sin Volvo S40. På andra plats Kalle Rosenblad, Nissan Primera. Och i andra startled så har vi Janne Flash Nilsson på tredje plats i sin Volvo S40. Och vid sidan av honom Tommy Kristoffersson, Audi A4. I tredje startled Pontus Murt som var snabbast på raksträckan här igår. Och vid sidan av honom Mattias Andersson i sin rödvita Vauxhall. Och långt, långt där nere så hittar vi Roberto Colciago och Rickard Rydell. Här kommer resten av förarna på griden. Ja, som du just konstaterar, Johan Edman står alltså i pool av Kalle Rosenblad jämte sig. Och det här har vi ärkrivalerna då, Janne Flash Nilsson och Kristoffersson där. Värmlandskriget. Ja, Värmlandskriget. Riktigt Värmlandskrig. Och i fjärde led hittar vi Thomas Nyström. Tycker jag är roligt att se att han kommer tillbaka. Och Tobias Johansson om i sin Audi har ju fått kämpat upp sig där också. Har redan vunnit privatkuppen följt av Niklas Karlsson som för det mesta kvalar bra. Colciago förvånansvärt. Rydell som lyckas kvala på tusendelen efter och lägga sig bredvid. Det är ju hans jobb att hålla koll på Roberto Colciago inför detta. Det näst sista racet. Magnus Krokström,
Thomas Engström i Chrysler och så Dr. Persson och Fredrik Sundberg här lite längre bak. Ja, stor respekt för Jens Edman och frågan är Colchago 13 poäng före nu när det är dags. Nästa sista race är 19 Swedish Tour Car Championship. Vi kommer runt i påkurvan in på rakan igen och väntar på att det blir grönt ljus och vita bilen närmast till Rosenblad. Jens och Volvo bredvid och så kommer Pontus Murt och stöter på Ashton och så har vi Kristoffersson på utsändare så accelererar de upp 194 km timmen ska man ha och går in i första vänsterkurvan och det är Jens Edman som är på innen innanför och det är Jens Edman som är snabbast och åker bakom det kallarna Kristoffersson tacklar sig förbi Mattias har vi Murten och svarta Opel men det är dubbelt Volvo i teten men Jens Edman snabbast och kommer långt långt ut och så går Kalle in på insidan Murten innanför flashen och så smäller det och det är Lovén som har smält och det är Lindblom i Volvo medan Niklas Karlsson får ett långt långt varv för att undvika detta ut i graveltrappen men det är Kalle Rosenblad i en chikan ut på rakan för Jens Edman Jan Flash och sen så har vi en smäll till i Colchago som trycker till sin egen teamchef Kristoffersson Colchago som gjort en fantastisk start från tionde till fjärde platsen när vi går ut på den långa långa raksträckan. Ja, det är fantastiskt att se. Colchago är ju riktigt taggad. Vi ska komma ihåg då, han har alltså 40 kilo extra vikt i bilen här. Här har vi Janne Lindblom då som tar sig iväg från smällen. Den har dragit rätt in i sidan på Mattias eller på Niklas och Rosén. Jens långt, långt ut igen och flashar upp igen. Sides. Murten går också på insidan här, men flashen bevakar och släpper fram Jens. Det är hans uppgift idag att låta Jens försöka ta så många poäng han bara kan. Rickard avhängs här långt Colchago. Som sagt var bakom Murten. Kristoffersson ligger där också framför Colchago när vi går in på baksidan av banan och upp för backen och över krönet som tas på femmans växel. Ner till Lillöver så är det Rickard Rudell och Mattias som stöter på Colchago på insidan. Tappar Rickard, tappar Mattias men nästa i vänster. Kan Colchago ta tillbaka den vinner för Mattias? Nej det gör han inte utan det är Colchago. Jo det gör han. Han är nere på åttonde plats, sjunde plats när han går förbi Rickard. Och sen tar Mattias på insidan utan Rickard Rudell närmar sig på räcket. Colchago på utsidan och Mattias Andersson som ligger i innerspår i vänsterkurvan så kommer Colchago trycker sig in där med ett otroligt bra grepp. Det regnar, vindrutorkarna är på men Audin hänger kvar i asfalten. Ja det här ska ju bli spännande att se nu om det här regnet kommer att hålla i sig. Om det är bara lite duggstäng som kommer här. Vi vet ju hur duktig Audin är när det blir halkigt och när det är lite kurvigt. Men som sagt var, fyrhjulsdriften är ju god att ha. Men vi hoppas naturligtvis för racers skull att det inte kommer att regna. Kalle Rosenblad, Pontus Murt vann varsitt race när vi var här för ett par månader sedan. Och Kalle lovar att han ska vinna båda racen idag. Han måste det för att vinna mästerskapet. Just nu är han i ledningen när vi åker Colchago. Kristoffersson bromsar går in till höger. Ska han lämna plats åt Colchago? Är det så? Är det? Ja, man kan ju börja undra. Här kommer Colchago på utsidan av Kristoffersson. Och naturligtvis så är det ett mästerskap i det här teamet de åker i. Men de har två poäng från märkesmästerskapet. Varför kör inte Kristoffersson för att vinna själv? Jag förstår inte. Ja, vi undrar om han inte gör det. Tror jag verkligen att han bara släppte honom där? Eller tog han ett tätt Apex in i den högen efter långa rakan? Ja, jagar Pontus Murt nu i alla fall. Och Pontus Murt som kör Wallaséns Opel snabbaste på raksträckan som sagt var. Och så blir han omåkt där. Det här är Colchagos kurva. Han bromsar 15 meter senare och axlar tidigare. Ner på start på målrakan igen. Upp ner till fyrans växel. Hela ingången i Parisen tas på fyrans växel. Och den nyper mer än man tror den här kurvan. Två Apex, 160 km i timme. 140 km i timme. Ja, ända ner på tvåan går vi här i den här Pariskurvan. Och definitivt nu när det börjar bli lite halkigt. För nu regnar det faktiskt ändå mer än vad du gjorde för något halvt varv sedan. Så att det här kommer bli spännande. Vi vet ju att Kalle Rosenblad har problem med Nissan när det är halvbott. Den är väldigt bra när det är torrt och den är väldigt bra när det är regnigt. Men de har alltid haft problem när det blir det här halvvåta väglaget. Så det blir spännande att se vad Kalle kan göra här. Så har vi Jon Clausen i Honda där framför. De ska varvas och nu ser man på farten här. Alla bilarna slipstreamar Jon Clausen och då kan det inte gå så fort. Vad säger varvtiderna i regnet nu? Nej, de åker på ungefär 14-15 sekunder långsammare snart än vad de brukar göra på varvtiden. Janne Flash ut och jämsides med Jens ner mot Ronnie Pettersson eller mot Jocke Bonnier-kurvan. Men det är fortfarande Kalle som håller i fästet i asfalten ner på baksidan. Och det är halt men Kalle håller i och han varnade för det här. Vad som än händer, inget regn sa han och nu regnar det för fullt. Rickard Rudell. Ja, precis. Han blev riktigt nervös för det. Ja. Rickard Rudell åker med upp på baksidan efter långa rakan. Här kommer Tobias Johansson och tar sig förbi våran världsstjärna Rickard Rudell. En privatförare åker förbi en av världens bästa touringcarförare. Och då förstår vi att det inte är lätt här med fyrhjulsdriften kontra tvåhjulsdriften. Och det blir bara värre och värre för nu är ju nästan Kristoffersson snabbast av allihopa på banan. Ja, han har en bra tid. Men nu har han å andra sidan tappat bakspoilen och hänger den här kvar och slänger på det här sättet så kommer han få en teknisk flagg. Och det är inte roligt för Kristoffersson. Han vet förmodligen inte om att den hänger där heller. Kalle först, Jens Edman tvåa, Flash trea. Och sen så har vi Colchago på fjärde plats från tionde. Och det är väl bland de här som vi ska finna den svenska mästaren. Men det räcker inte så här långt. Och vi vet, Hasse, att det här kan inte avgöras i första race. Titta på publiken. Nej, 20 500 står här med paraplyn uppfällda. Underbart. Vilket lyft för svensk motorsport. Ja, härligt att se det. Nej, det kan ju inte avgöras i första heatet. Och vi vet att vi åker om dubbla poäng, alltså 30 poäng till segraren i det andra heatet. Så det finns mycket kvar att köra om.
när vi kommer ut och ska åka hit nummer två här. Pontus Mörts som just nu får hela bakåtfångaren, det är bara plast i och för sig, in i grillen på sin bil. Pontus Mörts som faktiskt, som vi sa, vann här förra året och som borde ligga högre upp i serien när man gör nu. Han är på sjätte plats bara. Ja, regnet tilltar mer och mer, det blir blötare och blötare. Vad händer här? Hur länge kan man köra på slicks? Ja, det är klart det blir halkigt, det blir nästan farligt här. Det här kommer in i tävlingsledningens beslut och så småningom om man ska döpa det här till ett wet race. Man sätter ut en skylt där teamerna då är tvungna att ta hänsyn till det här och får välja själva i och för sig. Och går man till steg två då, om det har gått tillräckligt bedrövligt, så kallar man in det och då kan det bli rödflagg på racet. Rickard Rudell har gjort sitt jobb, han ligger efter alla han ska bevaka och får ju som sagt inga egna poäng i serien, så att han lägger väl av här nu. Ja, när det inte är så många varv kvar. Fortfarande Jens Edman bevakad utav Flash bakom och det är Kalle Rosenblad allra först. Ja, det blir i alla fall några poäng. Nej, det är Rickard Rudell som går in i depå. Vad händer här? Ja, det ser ut som de håller på att byta däck faktiskt. De hissar upp Rickards bil och undrar om de ska ta en chans att sätta på regndäck. Vad ska det löna? Ja, gör de det fort naturligtvis så kan han komma ut på samma varv. Och har de tur då så går en pace car ut. Någon har åkt ut av kanske. Lite strategi det här. Och så blir det ett gulvarv och så hinner Rickard komma ikapp. Och vi vet ju, det skiljer ju 6-7 sekunder på regndäck och slicks på så jag ser på här underlaget. Uppvaktar Kalle Rosenblad och ligger tätt upp på kursen genom chikanen på långa rakan igen. Titta bakåt från Kalle Rosenblad Nissan Primera som har varit så framgångsrik. Och det är han som är längst fram nu också. Det är alltså Nissan, Volvo. Och titta hur Janne Flash bevakar sin skyddsling Jens Edman. Colciago försöker finta upp som Mattias gjorde. Men Janne går inte på det. Men det är rödflagg. Ja, här har helt klart då naturligtvis tävlingsledningen dömt det här som ett farligt race. Segrade gjorde tyvärr en rödflagg Kalle Rosenblad då för Jens Edman och Janne Flash Nilsson. Colciago 4, Kristoffersson 5. Och i privatförargruppen Tobias Johansson, Magnus Kroström och Anders Hammer. Jalle, du var supernervös innan det här race. Du sa bara vi inte får regn och så vinner du. Precis som du gjorde sist vi var här. Grattis! Ja, det var, om det var skräckslaget före racen så är det värsta jag har kört i. Otroligt nervigt. Det var så halt så publiken kan inte ana. Och det är bra att de inte gör, för då hade de sprungit hem. Du ska ju inte vinna, du har redan vunnit mästerskapet. Ja, jag ska tänka på det till nästa race. Kroken ska få vinna då. Men mycket Audi här i privatcupen. Kroken tvåa. Ja. Det är ju fördel att åka sådana här bilen helt klart när det är sånt här väder. Men vi har förmodligen bättre, eller vi har bättre förutsättningar än vad de tvåhjulsdrivna bilarna har. Det är ju, den har lite extra vikt i bilen och så att det var ju lite tvål. En inteckning i andra platsen. Ja, jag bärgar den nu och det får man vara lite nöjd med. Vem blir svensk mästare i supersportsexan? Ja, det är väl den här norrmannen. Det går väl inte att göra så mycket åt honom. Vem blir svensk mästare i supersportsexan? Ja, det blir ju ingen svensk då. Det blir inte det? Nej, det blir en grannlands. Men det är en värdevinnare. Fantastisk förare. Otroligt att se. Vilka race. Han är grym. Det är ju tufft för grabbarna att hänga på dem, men det finns ju en del. Engdahl bland annat. Fantastisk kille att köra också då. De har ju sett genom åren på väg upp. Den här storm inte annat, så det Engdahl. Ja, så har det blivit dags för finalen i Susan Trophy. 6 möjliga vinnare har vi till den svenska mästerskapstiteln. Leder gör just nu Kajber Andersen från Norge, 130 poäng. Tvåa på andra plats så har vi Lasse Karlberg, 103 poäng. På tredje plats Per Johansson, 91 poäng. Och sen på delad fjärde plats så har vi Jimmy Lindström och Stefan Folkesson, 87 poäng. Och sen allra sist i det gänget, Peter Engdahl på 84 poäng. Och frågan är nu, Budda, vad tror du om det här racet? Vem har chans att vinna? Vem blir svensk mästare och vem blir inte det? Jag tror ju, jag skulle satsa en peng på Kai Burre. Han har ju sagt att han kör varje race för att vinna. Och han kommer så även göra idag, det är helt säker på. Men Peter Engdahl ser stark ut, Honda ser starka ut. Alltså det är så öppet som det bara kan bli. Men pengen ligger nog på en norsk, svensk mästare om man får säga så. Det här kommer till att bli noe av det värsta fighten du har sett hittil i år, så detta här ska bli kjempemoro. Andra plats just nu. Hur känns banan, hur känns cykeln? Cykeln är perfekt. Jag tror jag har snabbaste hojen. Om man tittar på dina ögon så ser du fruktansvärt laddad ut. Ska det bli kul här?
Ja, kul. Framförallt så är det fruktansvärt nervöst, ska jag erkänna. Det är mycket som står på spel idag. Det är dubbla poäng och märksamhetskapet är helt öppet, så att jag har haft svårt att sova i natt, det ska jag erkänna. Jag grubblar inte någonting över det här, utan jag kör när det är dags och så får man ju se vad det räcker till. Lycka till får vi säga till dig Per och till alla andra. Här kommer resten av förarna på grillen. Och i vanlig ordning Kajber Andersson i pole position. Peter Engdahl jämte sig, Lasse Karlback, Fredrik Jansson led 2, Per Johansson, Lars-Erik Landström, Peter Lindén och Magnus Kotte Granqvist kvalar bra idag. Jätteroligt med Kotte som är där uppe. Micke Nilsson, tredje startled. Roligt också, så har vi Erka Korpiaho som står istället för Lilja där som har skadat sig så fruktansvärt på Knutstorp. Men frågan är, vad är Jimmy Lindström och Stefan Folkesson? Jo, femte startled, 18-19 plats. De blir rökta på kvalet som rödflaggades. De hann inte byta cykelchauffören riktigt. Har vi Kajborg längst till höger, så har vi Karlberg rakt fram och så till vänster. Och så Engdahl i mitten på Honda och längst till Fredrik Jansson. Vi åker med Lars-Erik Landström och så startar ni iväg där och så går på bakhjulet hela vägen för Marcus Gustafsson och Kawasaki. Och så kommer polisbilen med, och jag på att ambulansen efteråt. Men det är Kajborg som tar starten före Karlberg. Engdahl på tredje plats. Och så har vi Fredrik Jansson och Peter Lindén är med där också. Så Karlberg försöker på utsedningen genom Parisen. Och då fruktansvärt fort och han biter fast där, så åker han av. Lars-Erik Landström från Haparanda åker rätt ut i sandlådan. Nej Lars-Erik, så här ska du inte göra. Du är alldeles för bra för att hamna här ute. Vilken fruktansvärd otur han har. Ja, det är synd om Lars Eriksson körde av också i Knutstorp. Eller fick bryta med tekniska problem i Knutstorp. För detta är absolut en person man önskar minst ska hända detta. Och ut på den långa rakan inför 20 500 åskådare kör alltså detta otroliga koppel. Vilket? Nordens bästa reseförevåkare Per Johansson som växlar ner nu till tvåans växel 8000 varv när han går in i Jokamonje-kurvan. Vi har Jimmy Lindström framför som har avancerat från 18 plats till 6 plats på första varvet. Karlberg har gått förbi Burre och led. Vi har en svensk mästare just nu i Supersport 600. Men Burre tar tillbaka bromsar senare. Karlberg 2 och sen ser det Peter Lindén, kaptenen, på tredje plats. Och så har vi Per Johansson och Jimmy Lindström efter honom. Micke Nilsson är med där också. Som är knet ända ner i den svarta asfalten. Och Jimmy Lindström har alltså tagit sig upp på en 7-8 plats redan på efter ett varv. Det är mycket starkt kört utav Jimmy. Han fick inte med sig Stefan Folkesson som stod jämte honom som gjorde en bedrövlig start återigen tyvärr. Och så bromsar JAS-gripen piloten kapten Lindén senare där än vad Karlberg gör. Vi har Börje Bild som leder med sin Yamaha-sladd genom hela Parisen. Och sen så har vi kapten Lindén med sin gulblåa hjälm med en JAS-39-gripen målad på sidan. Karlberg 3, Jansson 4, Jansson som är den regerande svenska och nordiska mästaren som egentligen ska försvara den här titeln. Just nu på 8:e plats Karlberg, Jansson, Engdahl, Per Johansson, Jimmy Lindström, Micke Nilsson, Erka Karpiaho från Finland, importerad och kedjan sladdrar när man går ut på långa rakan igen. 254 km i timmen i dessa 6 deciliters motorer. Fantastiskt. Ja, det är starkt jobbat. Och tittar man alltså ut som är ett helt koppel av de bästa förarna vi har i Norden kan man säga. Samtidigt som är det Jansson som kommer, ja, Jansson lite kommer långt ut jämsides nu och då är han inte sen Karlberg på tillbaka. Det Lindén också med där och Engdahl också. Engdahl som var så nervös i natt. Här kommer de. Vilken kvartett. Det är som en rot-Viggenplan har jag på att säga. Nu har jag fastnat helt i flyget. Prata ja, det är härligt att höra. Men Lindén är ju duktig. Jag tycker det är otroligt starkt att vara med så högt uppe som man är. Oh, det släpper ordentligt. Ja, det är Peter Engdahl. Vi åker bakåt med Lindén bakom som bromsar sig i kapp där. Kommer han förbi Lindén också och då är Engdahl uppe på en fjärde plats. Lindén femma. Vi har alltså Burre, Karlberg, Jansson, Engdahl och så Peter Lindén med den gula ränden på hjälmen där. Upp och broms. Då kanske det är ett helt tips som vi hörde från publiken att Peter Engdahl är mest laddad. Jag ser han hänga ut här i vänstersvängen ner mot Parisen. Det går fort nu. En helt annan körstil än vad Yamaha-föraren har som båda är crossförare och så det släpper. Det är halt här idag. Jimmy Lindström också borde vara ännu längre upp. Men det är klart, han startar från 18 position. Borde vara längre upp i serien tycker jag just nu. Femma, 87 poäng. Ja, han hade haft oturen eller påkörd upp i Moirana och inte haft det. Det har varit lite av tillfälligheterna så. Vi har haft alltså små moment, eller vad säger man? Jörgen Andersson gör bra race där också, uppe på 8:e-9:e plats igen nu. Tillbaks hos Per Johansson, bonden, på 16 000, 17 000 varv. Alla lampor, varningslampor lyser på instrumentpanelen och sen ner på tvåans växel. Men det är Fredrik Jansson som har gått till Karlback nu trea. Engdahl som inte syns. Han såg väl roligt skrapat på armbågarna och till och med på axlarna, sa du förr. Ja, han är grym på att lägga ner Engdahl. Han hänger ut och burkar, som man kallar det. Något grymt mycket om att titta på olika körstilar. Stefan Folkesson, den gula dekaten, uppe på 14:e plats nu från 18:e. Har inte gått så bra för honom på slutet när Engdahl försöker bromsa sig förbi. Han lyckas inte. Tillbaka hos Per Johansson och så kapten framför där. Ska vi se om Per Johansson kan göra en liten attack här på Lindén framöver.
Kapten Lidén som han säger. Jag kallar honom för majon förut, men det fick jag själv för. Det var inget bra. Nej. Kommer de sida vid sidan, både Yamaha och teamkompisarna. Karlback till höger med två på cykeln och så fick Jansson utanför. Och så Engdahl bakom, men det är Karlback som bromsar senast. Ja, han är helt blind på bromsarna, Karlback. Och Fredrik Jansson gör ju en uppvisning här. Han var borta ett tag, men det satte sig i huvudet på honom alla burperna. Men nu kör han så inspirerad som aldrig förr. Och någon av de här kommer ju att försöka utmana Kai Burre om den svenska mästerskapstiteln. I alla fall är det en fruktansvärd fight om andra och tredje och fjärde platsen börjar. Ja, det är ju det också i sammandraget här. Och som sagt, Peter Lindén får inga poäng. Han kör ju som wildcard, utan det är bara de här killarna från Team Castrol och de andra som får tillgodoräkna sig poäng. Och man måste bara undra, om jag har kört motorcykel i 36 år och jag tycker att det här är fantastiskt. En balanskonst där man får sina 132 hästar i de så här små motorcyklarna med den lilla, lilla gummytan i asfalten att hänga kvar, och så sticker Engdahl förbi. Båda två Yamaha-förarna bromsar Peter Engdahl förbi. Helt det var fantastiskt. Han är uppe på andra plats nu. Karlberg försöker på insidan, så flyttar man över rumpan, byter vikt. Det gäller att hålla fästen ner genom den här svåra, svåra vänsterkurvan innan man ska tvärnita i Lillövskurvan. Ja, vi får inte glömma att Kai Burre här så dratt ifrån och ligger här 2,5 sekunder före och bevakar. Och han ligger och kör på 1,22 och 1,26. Och det är ungefär vad de här killarna kör på också. Så att Kai Burre har väl säkrat och kör väl lite på säkerhet, men han vill vinna varje race, det säger han ju. Ja, de är lika snabba som bilarna nu med det här lilla gummit som sagt som ligger i asfalten. Det är otroligt att man kan få sitta kvar. Man får ju inte det heller. Vi har ju sett Marcus Andersson här, det har inte ni sett, men vi har sett få en lowrider Fenglis släppt den och åkte rätt ut i gravelträppen också. Peter Söderholm har brutit, han med. Två av fabrikerna. Men det är Karlberg nu som har tagit förbi Peter Engdahl igen. Så Burre, Karlberg, Engdahl och så Fredrik Jansson. De byter plats varje varv de här. Per Johansson är med där också på fjärde, femte platsen. Och ser vi att det släpper för Fredrik Jansson ut på strippen här. Det är otroligt halt eftersom man använder något som heter trackbite här till dragracingen. Där det är jättehalt och jag tror inte han kan hålla. Ja, så Engdahl på gång igen förbi Karlberg, stilstudie. Ja, det är härligt kört. Vi ser att bägge Yamahana går som kulor och krut. Det var ju mycket kritik mot det här. Man sa att man skulle kunna köra motorcyklar och bilar i samma tern för det skulle vara för halt. Men det vi har förstått nu, det är att man kan köra även när det är halt och blött och regnar. Bara för att man bryr sig inte om att det är halt. När Kai Burre Andersen är på väg att ta sin femte seger i detta svenska mästerskap. Synsam Trophy, Supersport 600. Vilken fantastisk ny mästare vi har fått på det. Och på andra plats, Peter Engdahl, Lasse Karlback från 3D, Fredrik Jansson och Per Johansson. Ja, då kan vi bara konstatera att vi har fått en ny svensk mästare i Supersport 600. Vinnare utav Synsam Trophy och ny svensk mästare är Kai Burre Andersen från Norge. Gratulerar! Tusen tack! Kan du jämföra den här segern med tidigare segrar du har haft? Hur mycket betyder det här för dig? Hur viktigt är det här? Ja, jag syns att det är jätteviktigt och det är att se på publiken här och det är sista res och jag är glad för att vara här. Ja, ja. Supergrattis! Kommer du tillbaka nästa år eller blir VM då? Nej, det vet vi inte ändå. Det får vi se. Okej, lycka till. Grattis. Ja, det är tredje året idag. Jag är tvåa, så jag är rätt van. Tyvärr. Men att kunna genomföra det här med det skadade knät och doktorerna sa att du skulle vara gipsad 8 veckor. Och så blir i alla fall bästa svensk. Vad betyder det för dig? Det betyder rätt så mycket, det gör det. Det går nog lite lättare på måndag när de ska skära upp det gamla knät. Och då ställer både jag och Johan oss upp här till den norska nationalsången. Överstas och Kai Burre Andersen, Lasse Karlback på en andra plats. Fighten Peter Engdahl och så Per Johansson båda händerna och så Jimmy Lindström på femte plats. Ja, det är härligt. Det var väl ungefär vad vi kunde förvänta oss, men vilken avslutning. Och i Max-mästerskapet så leder då Honda eller vinner 294 poäng för Yamaha 287, Suzuki 222, Ducati 172 och Kawa 111. Vem blir svensk mästare i Super Touring år? Colciago. Du med all din erfarenhet kan vi säga vem som blir svensk mästare i Super Touring år? Ja, det blir Jens Hedman. Om Roberto vinner, då blir han svensk mästare. Då blir han svensk mästare. Men om Jens Hedman vinner? Ja, han blir svensk mästare om Roberto inte blir bättre än trea. Blir han tvåa Roberto så blir han svensk mästare ändå alltså. Och om vi tittar på Karl Rosenblad? Ja, då får inte Jens bli bättre än femma och Roberto bättre än åtta. Och tittar på Kristoffersson då så får Jens vara bäst sexa och Roberto bäst tia ungefär. Och Flashen har fortfarande chans. Ja, det är ganska fantastiskt. Flashen har en chans, men har vi inte trängt in det så. Men vi kan säga att om alla de andra fyra misslyckas så kan fortfarande Flashen vinna med ett enda poäng och bli svensk mästare.
sitter och arbetar vid sin dator. Vem blir svensk mästare i Super Touring år? Jag tror att risken eller chansen är väldigt stor att det blir en italienare. Det är alltså 5 förare fortfarande som kan bli svensk mästare. Men frågan är, Hasse, vem blir det? Ja, jag tror, vi åker vått nu, det regnade. Jag tror faktiskt att Roberto Colciago kommer att ta det här. Han står ju andra led med Jensa jämte sig. Kommer de igenom första kurvan så jag vet inte, Katte, jag tror han blir svårslagen. Och jag tror faktiskt att Jens Edman kommer ta det här. Hans vilja kommer se till att han gör det. Han har bra uppbackning också från flashen. Och tittar vi på griden här så har vi alltså Kalle Rosenblad längst fram, pole position. Bredvid honom har vi Janne Flash. Och i led nummer 2 så har vi alltså de två som är storfavoriterna till segern här. Jens Edman på tredje plats och Roberto Colciago på fjärde plats. Det här kommer bli ännu ett fantastiskt race. Här kommer resten utav förarna på griden. Ja, då ska vi ju komma ihåg, precis som vi konstaterat, att nu regnar det ju fortfarande och det åker på regndäck, alltså det här blir mycket spännande. Och som vi sa, Edman, Colciago och andra led, och i tredje led då Mattias Andersson och Tommy Kristoffersson, kommer det bli mycket intressant också. Men det är kul också, Hasse, de 2 tidigare åren vi hållit på med det här så har den som har lett inför alla sista tävlingen inte vunnit. Vi hade Rusta som skulle vinna 99, då vann Mattias Ekström, och förra året så skulle Fredrik vinna Fredrik Ekblom och då vann Tommy Rusta. Så ingenting är givet. 9 poäng skiljer bara nu istället för 13 mellan Colciago och Jens Edman. Jajamän. Och vi ska komma ihåg återigen, vi åker de dubbla poängen, 30 poäng för vinst. Ja, spännande är det när vi ser de sista bilarna med racets enda BMW med Hallén som har kört så himla bra på slutet. Sundberg borta efter första racet, Janne Lindblom som var 5:a på Knutstorp där bak, och så Mäkinen Boström åker bakåt med Kalle på position som inte bara vann det första racet utan också tog snabbaste tiden. Vi har Flash på utsidan när man kommer igenom K-kurvan som är Jens bakom. Där är så snabbast bakom, så har Mattias och så Colciago som trycks in emellan där också när man accelererar upp ner mot den första kurvan som är brant vänster. Och det är Kalle Rosenblad i ledningen inför Jens Edman. Flash på utsidan som har fel spår men som är regnets mästare och har kört om förut på utsidan där. Men den här gången backar han tillbaka lite grann, Jan Flash, och låter Kalle ta hand om det. Och så kommer han på Colciago, otroligt vad han chanserar på slutet. Ändå upp förbi Janne Flash Nilsson, vars enda uppgift just nu är att bevaka så att Colciago inte kommer ifatt Jens Edman. Han har tappat jobbet just nu. Men det är Kalle Rosenblad som leder Sveriges tuffaste racing för Jens Edman. Colciago på tredje plats, Janne Flash på fjärde, Mattias Andersson på 5:e, Murch. Och sen så har vi även Rickard Rudell lite längre bak där. Ja, och tittar vi på rakan här nu så kan vi få en uppfattning om hur det här ser ut inne i bilarna, kan ni tänka er. Det är som att dyka rätt ner i Valhallabadet här. Fullständigt stenvått på framrutan. Valhallabadet säger göteborgarna. Bakåt från Kalle Rosenblad och så Colciago som går förbi Jens Edman. Och Colciago uppe på andra plats. Jens Edman 3:a. Och så Janne Flash där bakom då. Det här är inte alls bra för mästerskapet. Om vi ska se ur Volvos synvinkel att Jens Edman nu är passerad. Och vilken start han gjort, Colciago. Tagit flera bilar på första varvet. Och samtidigt så ser vi också hur Flashen tar och stöter på Edman direkt här. Och det ser ut som han vill om. Jag vill om. Vad ska han göra? Ja, det är olika förare och olika favoriter. Och jag tror inte Jens gillar det här med regnet så mycket. Och så kommer Colciago med bred sladd förbi och går upp i ledningen alltså i detta, det allra sista finalracet här i The Swedish Touring Car Championship. Och 1500 Audi-handlare på läktarna vrålar nedanför där vi sitter just nu, Hasse Zeta Berglund och jag. Och det är alltså Colciago ledning i sin Audi A4 Quattro före Nissan Primera och Kalle Rosenblad och sen av Jens Edman på en tredje plats. Och just nu så är det Colciago som är svensk mästare. Mattias och Janne Flash, Pontus Mört, och det släpper otroligt där nere i kurvan. Det är hot. Och en som skulle vara rolig att se vad han kan göra med sin otroliga erfarenhet, det är ju Rickard Rudell. Nu är han på regndäckerna och han åker upp på ett underlag som man vet Rickard är otroligt duktig på också. Och det här är en liten inbördeskamp mellan Flash och Rickard. Jag undrar om inte Janne egentligen vill ta och tvåla till Rickard lite grann internt också. Vad tror du? Ja, jag vet inte. Rickard har ju inte samma chans. Han har inte kört med bilarna på länge. Han har inte haft tid att ställa in dem och så. Han gör ju vad han kan, så att säga. Han gör sitt jobb. Han ska vara här nere och hjälpa till att få fram Volvo till svenska mästare. Och mycket mer så kan man inte göra. Jag tycker det är kul att han är här i alla fall. Men vi ska tänka på också att Colciago, han åkte från Knutstorp med 27 poäng. Och Kristoffersson hade ingen alls. Nej, just det. När man ska också tänka på att vi får jobb med Rickard Rudell som är här, som du säger. Hoppas han får mer smak. Han kanske kommer tillbaka nästa år, vem vet? Ja, man vet inte. Eller om han siktar på Europa. Det är ju många som gör det nu, har vi hört. Kalle Rosenblad, Janne Flash. Det är flera stycken av förarna här som vill fortsätta ut i Europa efter den här säsongen. Vi får väl se vad det blir. Det är silly season i full gång. Vi åker med Janne Flash Nilsson när Mattias
spår om Jens Edman i depåkurvan för att växla upp på den långa start- och målrakan igen. 156 km mitt på, 194 km i slutet, fyrans växel in i Paris-kurvan. Mattias Andersson får Jens Edman och så kommer flashen på insidan om Jens vill försöka komma förbi där kanske. Är det dags för honom nu att sätta in att öka farten? Ja, eller också man bara täpper till luckan för att inte de ska bli omkörda bägge två här. Det är ju de här teamorden vi pratar om. Fortfarande Colchiago, alltså ledningen före Kalle Rosenblad och Mattias Andersson. Roligt att se att Mattias uppe på en tredje plats med Voxalen. De har ju haft det väldigt otur i Pico-teamet i många tillfällen år, inte minst Niklas Slovén då. Christian Dahl, teammanager i Volvo, som styr det här teamet med järnhand och berättade för mig innan racen idag att man satsar nu allt på Jens Edman. Och det är klart, det måste vara kämpigt för Flashen, men han gör vad han kan och han kör för teamet, det sa han själv också. Just nu bevakar han Jens Edman från Kristianstad för att kanske ändå försöka ta sig an Colchiago. Man vet inte, det har smält förut. Nej, men då kommer Flashen på insidan utav Jens Edman och han lep och stöter också och går Mattias Andersson in rätt framför Flashen faktiskt med högen efter långa rakan. Släppte det bak för Mattias där inte? Det är fortfarande väldigt halt, även fast de har regndäck nu allihopa. Det är klart det är väldigt halt, men vi har ju tappat en 5-6-6-7 sekunder på varvtiderna, så det är klart det är väldigt, väldigt halkigt. Det är odiskutabelt. Ja, och hur har vi med vikterna nu då? Ja, nu har vi ju... Kalle Rosenblad 40. Jajamän. Och sen så? Flashen åker med 30. Ja. Och Colchiago har ju bara 10 kilo med sig då, va? Ja, uträknat där Ronny Bergström, deras taktiker. Han får bara bli 4. Lite strategi där naturligtvis. För de här vikterna är ju som vi vet sedan gammalt och tidigare mycket, mycket viktiga. Försöker Mörten på insidan utav Flashen, där ligger jämsides Mörten som har en otroligt snabb bil. Men Flashen, han stänger, han har varit med förut. Han vet precis vad han ska göra här. Åker bredare och bredare för att göra sig banan smalare och smalare så att ingen kommer förbi. Janne Flash föll utav Kalle Rosenblad, Mattias Andersson och så Jens Edman som har tappat där. Och nu är det väl ändå så att Janne har fått fritt fram och köra. Titta på publiken. Ja, det är klart att han har fått. Nu ska han gasas, nu ska vi se. Det här underlaget älskar ju Janne Flash, det vet vi sedan gammalt. Vi ska se om han lyckas jaga fatt Colchiago ner på långa rakan här. Är det någonstans som man ska kunna tjäna de här meterna för att komma fatt Roberto och är naturligtvis nere på flygrakan. Och Jens har 154 poäng, Flash 133 och det är dubbla poäng här. Det här racet 30 poäng. Det innebär att Flash kan även utmana Jens på mästerskapsställningen här. Och här ser vi ju halt det. De här framhjulsdrivna bilarna, de understyr något otroligt efter långa rakar. Och det minsta lilla de åker för fort så då plogar de fram som en, ja man vet inte vad. Det är nog riktigt halkigt även med regndäck, måste jag konstatera. Och följer man Janne Flash så ser man att han styr fram och tillbaka hela tiden och söker grepp. Och varje gång han får lite fäste så trycker han till på gaspedalerna. Man vinner någon hundradel och gör man det 100 gånger på sånt här race så har man vunnit en hel del med tid. Vilket är viktigt i slutet givetvis. Helt klart. Mattias Andersson, en ny omkörning i depåkurvan. Och då är han förbi Kalle också. Då har vi alltså Colchiago som leder före Janne Flash. Och sen så har vi Rickard Rudell också uppe. Och Mattias Andersson 4, Kalle 5 och sen Sedman 6 just nu då. Just det. Och så kommer Rickard Rudell bakom där. Ja, där är han ja. Och då ska vi se om Rickard Rudell kan göra en stöt på Jensa. Men det är klart, det kommer fighten mellan Kalle Rosendahl och Jens Edman. Här har vi de två huvudkonkurrenterna ihop med Colchiago och SM. Vi ska se vad Edman kan göra här när han är uppe rätt i bagageluckan på Kalle Rosendahl. Och så efter Pico Trobergkurvan då genom chikanen ut på ett nytt långt varv igen. Och här gäller det att gå på gasen tidigt och accelerera. Det är hela långa raksträckan här. Jag vet att det är många som inte gillar att man måste gå på ettans växel innan man har den här 800 meter långa raksträckan framför sig. Man vill ha mera fart med sig ut här. Men det är väl säkerhetsskäl. De gick rätt i väggen där förut. Jajamän. De har gått det och gjort under många år innan chikanen byggdes som du säger. Men fortfarande Roberto Colchiago efter rakan. I ensam majestät så här långt. Janne Flash Nilsson. Vi ser understyrt med framgångsrikt Mattias Andersson, Kalle Rosenblad, Jens Edman, Rickard Rudell och Pontus Mört. Ja. Det är alltså topp 6 så här långt, men det är Colchiago som leder denna otroligt skickliga förare som började som med kart när han var 12 år, kört massor med Formel 3, vunnit i Macau, det här inofficiella världskap. Och så trycker han till. Jens Edman tappar helt och hållet bilen där och kör rätt in i Kalle Rosenblad som flyger av banan och gör Jens också. Det här är ju en katastrof fullständigt. Två utav kombatanterna för mästerskapet på prispallen, borta båda två. När Kristoffersson trycker sig förbi Pontus Mört. Och då har vi alltså Kristoffersson uppe på hjälp med nu Hasse fjärde plats. Och vi har honom då, han har Mattias Andersson framför sig. Ja, och så är det Jens som går in i depå. Han har fått ett straff kan vi se. Det är alltså drive-thru in i depån. Och då är han väl helt borta från det här. Här kommer alltså Jens
Edman som var på väg att vinna hela mästerskapet straffad in i depån, skammens varv. Väldigt tråkigt. Ut på 16:e plats och såklart Hasse är helt bort. Ja, han är helt bort. Där har vi Tommy Kristoffersson då som ligger och jagar på Mattias Andersson. Och ska vi se om Tommy kan komma i kapp och komma i fatt och förbi Mattias Andersson naturligtvis. Och här är ni på rakan här. Och här ser vi på framrutan vilken sikt man har, vilken dålig sikt man har rättare sagt. Ja, och Kristoffersson tar ett inre spår där och går förbi här som man kan köra fyra i bredd enligt Bosse Emma som gett oss förra året här. Nej, men fyra det går i bredd. Men då får man vara taggad i alla fyra om man ska komma ut också. Kristoffersson, fantastiskt kört uppe nu på fjärde plats och Mattias alltså femma va? Ja just det, Rickard Odell har ju tagit sig förbi upp på tredje platsen här under samband med någon varvning här så vi inte blir med oss riktigt. Men just nu i varje fall har vi fortfarande Roberto Colciago då i ledningen före Janne Färs Nilsson. Det här bryter Kalle Rosenblad, han bara parkerar på vänsterkanten av banan. Janne Färs gasar och det gjorde han även på Knutstorp, då gick han från 18 till fjärde plats. Och det är faktiskt Regnes mästare, det har vi sagt 100 gånger, men det måste man säga. Imponerande så fort han kör när det är så här blött och lyckas hela tiden hitta en tiondel här och en tiondel där. Men det är Colciago fortfarande i ledning och tar han det här nu så tar han sin sjunde seger utav 20 och det är precis vad han är på väg att göra. Roberto Colciago passerar mållinjen och får svartvit rutiga flaggan för sin sjunde seger och totala mästerskapssegraren. Janne Färs Nilsson tvåa, Rickard Rudell trea och Tommy Kristoffersson fyra. Och de hittar vi just på listan här också. Och femte man över mållinjen var naturligtvis då Mattias Andersson i sin Vauxhall. Audi, Volvo, Volvo, Audi, Vauxhall. Så såg det ut 2001. Ja, då kan vi bara konstatera att vi har fått en ny svensk mästare i Super Touring. Han är italienare från Milano och heter Roberto Colciago. Och han kommer ur sin Audi A4 Quattro just i denna stund. Och det innebär att Roberto har vunnit detta svenska mästerskap och Audi har vunnit märkesmästerskapet också. Congratulations Roberto Colciago. Thank you very much. Thank you very much. A fantastic season. A fantastic season here in Sweden with all those wins. This was your 7th win. Yeah, but the most important was really this last one because we were fighting until just the last minute. So this was really important. Fantastiskt race måste vi säga. Du går upp på andra platsen totalt i med detta. Ja. Det var skoj. Ångrar du att du höll igen i första nu? Nej, alltså allting är ju för vi är ju ett team och Volvo och vi agerar som ett team då. Så nej det gör jag inte. Man kan inte ångra beslut man har tagit. Men det är klart om man går tillbaka på året och tittar så finns det saker man skulle gjort på annat sätt. Men så är det. Vad är det som hände egentligen när du klockade ihop där? Nej, jag var bromsad på mig lite grann och sen knuffade jag på Rosenblad och olyckligt nog så snurrade han precis framför mig idag så att jag var tvungen att ta gräset runt honom och det var inte med flit på något sätt så det är lite olyckligt. Både han och jag missade mycket poäng på det. Du tappade andra platsen till Janne Flash, det var väl ändå den bästa du kunde tappa det till? Ja, det spelar ingen roll. Vinner man inte så kvittar det. Även om det gör lite ont i det svenska hjärtat, Johan, så måste vi konstatera att det är en värdig vinnare vi har här i Roberto Colciago. Det är inte mycket att göra åt. 192 poäng tog han åt sig. Janne Flash Nilsson 157, Jens Edman 154, Tommy Kristoffersson och Kalle Rosenblad 4-5. Och det är, vad säger du, Johan? Vi kan inte göra mycket åt det här. Nej, jag hade gärna hört den svenska nationalsången i något av de här mästerskapen, men så här är det. Och jag tror att det är rätt personer som har vunnit. Audi har vunnit före Volvo 266 poäng. Nissan är trea, Opel och Honda. Vilket mästerskap vi har haft. Absolut. Och i privatkuppen så petar alltså Tobias Johansson ner regerande mästaren Magnus Krokström till andra platsen efter att ha vunnit 11 utav de 20 racen. Engström är trea, Hallén fyra, Anders Hammer femma. Därmed mina vänner hemma i stugorna vill jag få tacka för att ni har varit med oss hela den här långa säsongen. Nu är det slut. Men vi är tillbaka igen redan nästa fredag. Och då byter programmet namn till Ocean Race. Vi ska nämligen följa världens snabbaste oceankappseglingsbåtar. 7 killar och en tjej runt jorden. Vi ska passera 4 oceaner, 5 kontinenter. Hej då! Hej då! Du fick säga hej då. Ja tack, det var skönt. En gång skulle sista programmet. Hej då!